Nu kommer Bente Wikman och prata om de gömda barnen. Hur kan vi hjälpa och göra till? Jättevälkommen. Tack så mycket. Och ja. Jag har alltså aldrig gjort det här förr, men jag säger som Pippi att då går det säkert jättebra. Jag debuterar med 3 böcker här på bokmässan idag. Jag har precis landat ifrån Thailand för 3 dagar sedan och har släppt hem böckerna då på flyget. Jag har tryckt dem i Thailand. Jag kan börja för 20 år sedan. Då åkte jag första gången till Thailand med min son som då var 4 år gammal. Vi skulle göra det som en engångsresa. Ta igen, bonda lite efter att jag blev ensam med honom och ge han lite tid. Och då blev han vän med fattiga barn och fick dela med sig av sina leksaker. Och det var väldigt enkelt att resa i Thailand med barn. Så vi gjorde det gång på gång, åkte vi tillbaka och vi hade med oss mer och mer grejer. Så vi delade med barn och fattiga familjer, vi samlade in hemma och så tog vi med oss det vi kunde. Och vi ordnade med flygbolag så vi kunde få ta med oss mer och mer och övervikt på vägen ner dit. Och ett år när vi kom dit så hade vi så otroligt mycket saker, men det var flera familjer som var borta, som inte fanns längre. Och vi delade ut och delade ut. Jag gick som en bag lady överallt i hela Bangkok. Och så fick vi ett tips om ett barnhem. Och åkte dit med grejerna. För där är det barn som inte har några föräldrar och inte får någonting. Och då var där ett rum med hiv-positiva barn. Som var ganska sjuka, en del av dem. Magra som små fågelungar. De sattes i mina händer och jag kunde inte gå därifrån. Då var det meningen att jag skulle åka till en ö och skriva för mig själv. Och min son hade blivit så stor att han skulle åka hem själv. Men jag tog den månaden och var på barnhemmet. Jag gick dit varenda dag och de dagarna som jag var ute och letade saker till dem, då hade jag dåligt samvete för att jag inte var hos barn. Och jag trodde jag kunde göra stor verk och förändra situationen för dem. Och jag har hållit på i 10 års tid. Men så stora förändringar kan man inte göra, det har jag förstått. Men jag kan förgylla vardagen. Ge dem lite ljuspunkter. De kan få lite minnen och tänka på att det var någon där som såg dem. Istället för att de bara ligger och trycker på sina ögon för att se stjärnor till exempel. Jag har skrivit för att ha en ventil och jag har skrivit boken här nu för att hedra mina barn. Det står här, barnen som ingen vill ha. Det är lite missvisande. Jag skrev en artikel och då var det en annan titel, men de ändrade den. Och när jag hade smält det så tänkte jag, okej då, jag sätter den titeln. Jag vill ju ha dem, men jag är för gammal för att adoptera. Jag blev inte godkänd när jag var 40. Så, men jag skrev den här boken och de som har läst den säger att den är väldigt stark och man blir berörd. Och de säger att de gråter och då tänker jag att det var ju inte meningen. Jag vill inte att de ska bli ledsen och gråta. Men de säger det är bra, den är bra skriven, det är därför vi gråter. Men så vill jag skriva en annan bok som är bara härlig. Så för att orka så cyklar jag. Jag brukar cykla långt. Jag har cyklat i Indien. Nästan 500 mil. Det var väldigt roligt. Då tog jag och samlade de här breven och sånt som jag skrev då och noteringar och tagit massor med bilder och skrev den här, cykla långt. I cykelturer i Indien, Thailand, Holland, Tyskland, Danmark, Sverige och Norge. Där. Och så tänkte jag då att jag har en egen favoritunge som är min son Ted. Och till honom, jag är ju som mamma flest att jag vill peppa och förmana och ge goda råd och visdom på vägen och allting så här. Men jag kan ju inte klottra ner hela hans liv. Så jag samlade i en liten mening på varje dag. Den heter 2, bara 2. Men titeln, det får sin förklaring in i boken varför den heter så. Och den var väldigt kul att skriva. Den gav mig mycket styrka när jag höll på att skriva den. Och det är plats för egna noteringar på varje dag. Om man vill skriva ner födelsedagar eller ja, någonting sådär.
en må bra bok, helt enkelt. För jag tänkte att när jag ändå ska vara här så är det ju grejt att ha tre böcker. Så kan man sälja två så får man tre. Så du kan få en presentbok om du köper två böcker. Då får du den billigaste. Jag har en monter. Det kan jag berätta. Här. Ni ser kanske att det ligger sådana lappar ute på borden. Jag har monter F0221 och det är uppe på övervåningen i närheten av Expressen. Men jag har med mig två böcker, två av varje, som man kan köpa om man vill direkt. Bara hugga, hugga om det är någon som vill. Och så har jag en massa foldrar och lite bokmärken och visitkort och sånt här. Om man vill kolla på hemsidan och titta mer.